Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Så, då är det så att jag låter dig, ditt förhållande till de andra personerna som är inblandade här. Va? Om, då, ditt förhållande till de andra personerna som du vet är inblandade i det här. Ja, det är bara en vän. Ja, det är vän, ja. Du säger bara vän, ja. Nej, vän, alltså. Så sedan var... hur länge då? Slutet av förra året. Slutet förra året, ja. Anvar då? Kände inte han. Jag känner inte det. Nej. Var han som sitter där borta? Ja, han vet ju vem det är. Du vet vem det är? Ja. Och Chad. Han är, det är inte så att jag är vän med honom, men bekant, jag vet vem han är, han vet vem jag är. Ja. Och är det någon man har umgåtts med då, eller träffat, eller? Alltså, nej, det är inte alltså, så. Om vi träffas så hade det varit av slump. Okej. Och så bor du och bostad alldeles i närheten ju? Ja, ja. Andra sidan kvarteret, eller? Ja, runt hörnet. Hur länge har du bott där? Jag hade bara bott i 2, max 3 veckor. Strax 3 veckor. Så du hade bott där sedan 1 juni eller sånt eller annat? Ja, det kan nog stämma, ja. Kan du berätta med egna ord vad som hände den här kvällen? Varför? Ja, först vill jag börja med att säga att till Anwars familj, jag beklagar verkligen det som hände med Anwar. Och jag förstår om det låter falskt när det kommer från en av de åtalade i det här ärendet. Men sanningen är, jag kände inte Anwar. Ingen ville att det skulle bli så här. Och även fast vi var på 2 olika sidor i det här slagsmålet, så har jag inte tyckt illa om han. Jag har inte sett ner på han, ingenting. Det är mer att jag har känt respekt för han, för att han valde att ställa sig framför sin vän och stötta honom istället för att stå bakom honom. Och i mina ögon är jag uppfostrat en man. Och som sagt, jag har inget mer än respekt för honom. Och när det gäller den dagen, under dagtid, jag kommer inte ihåg direkt vad jag gjorde. Jag var lite... Är det något särskilt eller? Det är... Alltså, jag pekar mot den sidan här. Ja, ja, man ska inte peka på någon. Ska inte... Är man ohörd, ska man bara sitta här och lyssna och ingenting annat. Så det... Vad ska du fortsätta? Ja, under dagen, jag hade varit på lite ärende och kom inte ihåg exakt vad som hände just under dagen. Men mot kvällen, jag och med min stäng, vi går och handlar mat i Diwan. Köper falafel där och sen så sätter vi oss i bilen och åker till en car wash i Limhamn. Där vi äter och tvättar bilen. Och efter det rör vi oss tillbaka mot Möllan med bilen. Och den stunden när jag ser målsägande, då letar jag efter parkering. Och först, målsägande, vem menar du? Alla tre, Anwar, Elias och Chad. Mm. Först säger jag bara Chad, därför stannar jag bilen, jag ska skoja lite med han, hälsa på han. Och i den stunden så säger jag att han är med Elias. Anwar lägger jag inte märke till, för jag känner inte han personligen. Så, och i den här stunden så Elias, han säger någonting till mig, lite provocerande. Och typ uppmanar mig att komma ut från bilen. Så då tänker jag, okej, vi ska snacka. Så då ställer jag bilen och så jag kör in och parkerar bilen. Och jag går ut och jag tänker att okej, det är Ilias och jag som ska gå och snacka. Vi snackar om det. Men istället kommer Anwar fram mot mig. Och jag tycker det är konstigt. Jag tänker, varför ska han skicka fram sin vän på mig när det är han och jag som ska snacka? Liksom. Han är en vuxen man. Han behöver inte skicka fram någon på mig. Och just den stunden, Anwar, jag kan inte säga att Anwar var hotfull eller någonting just i den stunden. Men vi står och diskuterar lite. Jag försöker få kontakt med Elias. Men han står bakom honom. Han tar upp sin telefon. Han säger vänta, vänta. Du ska säga hit och dit. Som att han ska ringa efter folk. Och jag tycker det är löjligt bara. Så i alla fall. Anwar puttar upp mig på trottoaren. Och då står jag där och diskuterar med Anwar. Och sen jag märker. Det kommer inte, han kommer bara stå bakom honom. Så hur ska vi kunna snacka då? Ja, vi snackar med Elias. Det är mellan mig och han. Då ska jag och han snacka liksom. Så i den stunden så tänker jag dra från platsen. Och jag kommer själv inte ihåg det, men det är den stunden där jag stänger bagageluckan. Då är jag på väg till förarsidan för att sätta mig i bilen och åka. Men i den stunden så ser jag min mamma stängt och Elias, de rycker ihop på trottoaren. Och sen så ser jag, de är 3 stycken liksom på den sidan. Så då går jag över på den sidan. Och i samband med att jag kom upp på trottoaren så får jag en knuff från Anwar och... Fram till dess, jag har inte känt mig direkt så jättehotad av honom. Jag kände inte mig direkt att jag var rädd för mitt liv i den situationen. Men jag uppfattade den putten som lite mer hotfull och aggressiv än vad det var innan. Så då uttalade jag en putt mot honom tillbaka.
Och i samband med det så kommer Ilias gående, han säger någonting, jag kommer inte ihåg exakt vad han sa, men han sa någonting som var hotfullt och han gick med bestämda steg mot mig som att han skulle göra utfall mot mig och det var då jag skickade den sparken. Sen, ni kommer själv säga, jag undviker att slåss med Anwar. Jag vill inte ha någonting, jag känner inte han. Jag undviker, ni kan se själv på videon att enda gången när jag slår mot honom efter den knuffen, det är när han har gjort utfall mot mig, när han har slagit mot mig, då jag slår tillbaka. Och jag har fått in ett enda slag efter den där knuffen. Och jag kommer inte ihåg exakt så mycket från själva incidenten, slagsmålet. Jag minns att Adib, han ligger på marken och får slag mot sig av två personer. Kraftigt, alltså det är inte så, det är rätt kraftigt att han får stryk. Och jag vill gå in och hjälpa han, fast jag kan inte se på min vänster sida, jag kan inte skydda mig på vänster sidan. Så jag står och tvekar, det kommer jag peka ut också i videon. Jag står och tvekar, jag vill gå in fast jag vet inte om jag kommer få en smäll mot mig om jag går in. Så, men sen när jag väl försöker gå in, då får jag en smäll mot mig. Och sen, och då, det är fortfarande ett slagsmål för mig, förstår du? Jag tänker vi ska dra härifrån. Så redan där, innan jag ser på videon, när jag sett på videon, innan att jag kommer visa det sen i alla fall. Jag skulle dra därifrån då och när jag sätter mig i bilen och åker därifrån, det är då jag ser kniven första gången. Jag såg inte den enda gång under slagsmålet. Jag har inte hört någon snacka om den. Jag har inte fått någon ögonkontakt med någon. Även om jag hade fått ögonkontakt med någon, det spelar ingen roll. Hur ska jag veta att en kniv ska användas? Så, ja. Sen jag drar från platsen i enighet. Jag parkerar bilen. Jag säger till honom, ta med kniv. Jag vill inte ha den i min bil. Och sen, jag vet inte om det var innan han gick, gick in på baren eller efter som jag splittades, men vi splittades från enhet. Jag går mot Nobelhållet, försöker få tag på en taxi, fast jag fick inte tag på någon taxi för att det brukar vara så när det skett ett brott i ett område så åker inga taxibilar dit. Så jag får, det tar kanske en halvtimme, 40 minuter innan jag får tag på en taxi. Under tiden jag väntade, jag tror jag gick och köpte cig, jag är säker på exakt vad jag köpte, men jag gick och handlade någonting. Och när jag fick tag på en taxi så tog jag den och åkte raka vägen till en bekant. Så det, ja. Mm. Ja, det är det. Vi går tillbaka till dina relationer här med de andra killarna som var aktuella den här kvällen. Du säger Adib kände du sen årsskiftet? Ja, ungefär. Ja. Hur såg ert umgänge ut? Alltså, vi umgicks lite då och då. Det var inte så intensivt direkt. Nej, vad är då och då? Någon gång i veckan, jag vet inte. Vet du hur många år som skiljer mellan dig och Adib? Ja. Hur många? Fem år. Hur lärde ni känna varandra? Via bekanta. Och den här, under den här perioden i juni månad, hur såg ert umgänge ut då? Liknande, vi umgicks lite då och då. Mm. Var det mer intensivt eller mindre intensivt? Det kan jag inte svara på, jag vet inte faktiskt. Och så säger du att du känner till Chad också? Ja. Yeah. Hur känner ni varandra? Också via bekanta. Han brukar umgås där den gården, där jag hade med lägenhet. Okej. Okay. Och hur känner du Chad då? Det var ju det jag svarade på precis. Ja, men hur, på vilket sätt? Vi är bekanta. Ja, men hur, på vilket sätt är ni bekanta med varandra? I vilket sammanhang träffas ni på? Vi är bekanta. Via bekanta? Ja. Vi är bekanta? Ja, via, via. Okej, okej. Och Anwar var ingen person du? Nej, jag har aldrig träffat honom. Mm. Och Ilias? Ja, han vet ju vem det är. Mm. Berätta om det. Vi gillar inte varandra. Ni gillar inte jag varandra? Jag gillar han i alla fall. Sen vad han känner för mig, det får han svara på själv. Mm. Fast jag tar del av lite grejer i förundersökningen som gör att jag antar samma sak, att han inte gillar mig heller. Mm. Berätta om varför du inte gillar dig. Nej, det är bara lite så. Vi gillar inte varandra. Jag kommer inte ihåg vad som ligger bakom det. Men det är några år tillbaka. Det är så vi gillar inte varandra. Men aldrig att det skulle bli på det här sättet. Aldrig. Mm. Det tror inte han heller känner för mig. Men du säger att det ligger några år tillbaka. Ja. Vad är det som ligger tillbaka några år? Att vi gillar inte varandra. Nej.
Jag kommer inte ihåg vad det är. Det kanske är någon incident, någonting. Detta var ett agg. Det har inte varit våldsamt eller något sånt. Vi gillar bara att vara. I vilket sammanhang har ni stött på varandra? Han brukade vara i Karoli när jag bodde i Karoli. Okej. Okay. Och brukade vara i Karoli? Vad liksom, vad betyder det? Han hade vänner som gick i Karoli. Och jag bodde i Karoli. Okej. Okay. Har ni umgåtts vid något tillfälle? Nej. Har ni haft gemensamma bekanta? Ja. Så berättar du att, eller så här, du har ju själv nämnt att du inte ser på ena ögat. Ja. Och din försvarare tog ju också upp det. Mm. Och vi ser ju också att du bara har en del av din vänstra arm. Ja. Vad är det som har hänt där? Varför är det så? Sprängning. Vad sa du? En sprängning. En sprängning? Ja. Okej. Okay. Men det är orelevant inför det här, alltså, det har inget med detta att göra ju. Nej, okej. Okay. Nej. Och vad var det för sprängning då? Det har ingenting med detta att göra. Det har ingenting med detta att göra? Okay. Var du involverad i en sprängning? Ja, och jag har betalt. Jag har suttit av tid och jag har blivit skadad för livet. Så det, jag har stått i ansvar för det, eller vad man säger. Nej, jag förstår. Men du, ditt högra öga, har du full syn på det ögat? Ja, fast jag har problem med djupseende. Och jag, när jag väl ska kolla på någonting tar det extra lång tid för att fokusera på vad det är. Vi ser att du kommer körande i bil. Yeah. Ja. Funkar det bra att köra bil? När man har jag skulle inte säga att jag är bra förare. Du är det? Nej, jag skulle inte säga det. Nej. Okay. Och så säger du att du var på väg, om jag förstod det rätt, att parkera. Yeah. Du sökte en parkering. Mm. Och då kommer jag, då undrar jag ju, för att Adib har ju berättat någonting annat här idag. Han berättar ju att du skulle köra hem honom. Skulle jag kört hem honom så skulle jag aldrig svinga ner på Sofielundvägen om jag kommer från Barngatan. Då hade jag bara kört höger upp mot Nobelvägen direkt. Okej, okay, så det är ingen riktig uppgift som Adib har lämnat? Jag vet inte varför han säger så, men det spelar inte så stor roll på riktigt vad vi ska göra, men jag har lett efter parkering. Mm, okay. Vad är det du reagerar på när ni kommer där på Klasgatan? Jag ser Shad. Du ser Shad? Ja. Mm. Och vad tänker du kring det? Ingen, jag stannar. Jag ska hälsa på honom. Ska jag lite med honom? Mm. Såg du att Ilyas var med i sällskapet? Ja, efteråt. Mm. När jag redan har stannat bilen. Jaha. Alltså inte när jag har kört in och parkerat, men när jag först stannar. Okej. Okay. Ja. Mm. Alltså när du först stannar, är det då du ser Ilyas? Ja. Okej. Okay. Ropar du på någon i det andra sällskapet? Nej. Vet du om Adib ropar på någon? Nej. Nej. Och vad är din tanke då när du lämnar bilen? Jag ska snacka med Ilyas. Vi snackar så. Vi vill alltid varandra. Vi kan snacka ut. Vi har ingenting med varandra att göra med. Nej. Men det var ju Shad du skulle stanna för. Varför skulle du prata med Ilyas då? Han uppmanar mig Gud från bilen. Vad sa du? Han uppmanar mig Gud från bilen. Okej. Okay. Så jag tänkte okej, okay, då vi löser det där och drar ett streck över det så har vi inget mer med varandra att göra. På vilket sätt uppmanade Ilyas dig att gå ut ur bilen? Han, som jag säger, han sa någonting liknande. Kom ut från bilen eller ja. Mm. Kom ut, vi snackar eller något sånt. Okay. Jag kommer inte ihåg exakt. Och hur var din ruta? På vänstersidan? Hur den var? Mm. Det kan jag helt ärligt svara på. Man antar att den var uppe. Okay. Hörde du att han sa att kom så snackar vi? Ja, annars hade jag inte sagt att han sa det. Nej, okej. Okay. Hur var Adibs ruta, vet du det? Den kan ha varit nere. Det måste ha varit nere, för den sidan är rutan sönder. Okay. Så den går inte att ta upp hela vägen. Så Ilyas säger att ni ska snacka. Yeah. Ja. Gör ni det då, eller? Nej, jag ville snacka, men det blev inte av. Nej. Men om Ilyas säger att ni ska snacka och det inte blir av, hur kommer det sig? Det får du fråga han. Mm. Jag kan inte svara på vad han tänker och varför det inte blir av. Jag skulle snacka med honom fast han står bakom Anwar. Och ja. Men om han inte vill snacka sen, då varför vill du snacka med honom? Va? Om Ilyas inte vill prata med dig. För du säger att han säger att han vill snacka och sen gör han inte det. Ja, men det är för jag sa när jag väl inser att han inte vill snacka, då var jag på väg att dra. Okej. Okay. Och när inser du det då? Nej, jag tänkte först att okej, vi ska snacka. Sen Anwar står i vägen först, men jag tänker okej, men han kanske går åt sidan. Han kanske säger okej, gå och snacka eller så. Och sen när jag inser att det kommer aldrig hända, då vill jag att jag ska dra från platsen. Mm. Vad pratar du och Anwar om? Nej, inte. Han säger typ, jag säger att vi snackar med Ilyas. Han bara, nej, om du ska snacka med Ilyas, så snacka med mig. Och, ja.
Säger du någonting till Anwar? Ja, vi snackar ju. Vad pratar ni om? Jag kom, som jag precis sa till dig. Ja, men vad pratar ni om? Det fokuset är att jag vill snacka med Ilias. Okej, så är det det ni upprepar hela tiden? Ja, fast det tas upp på olika sätt och varför kan jag inte säga olika sätt. Men då undrar jag, så här, vad är det mer konkret som du vill då prata med Ilias om sen? Som jag sa tidigare, så vi kan snacka ut om varför vi inte gillar varandra och dra ett streck över det. Sen var inget med varandra att göra. Men kom du ihåg det i juni? För nu kommer du inte ihåg vad det var för konflikt ni hade haft med varandra. Ja. Ja. Jag sa att vi skulle snacka ut om varför vi inte gillar varandra. Så att vi gillar inte varandra, vi snackar och löser det. Sen, det var inte att vi skulle snacka om någon specifik incident som gör att vi inte gillar varandra. Vi skulle bara snacka ut. Och sen så har vi som sagt ingenting med varandra att göra. Okej. Okay. Ser du vad Adib gör när du pratar med honom? Nej. Märker du att han öppnar bagageluckan? Alltså, jag kan inte neka att jag inte har sett att den är öppen, fast det är inte att jag tror att han öppnar den för att ta fram något brottsverktyg. För så det kan vara vad som helst. Det kan vara att antingen så kanske jag hade råkat stötta till den knappen när jag gick ut från bilen så att den öppnas där, eller så kan det vara han kanske har slängt bak sin jacka där, vi brukar lägga jackorna där, han kanske ska ta fram ett cigpack eller någonting, det är inget jag lägger vikt på. Okej. Men du märkte att han öppnade? Alltså jag har inget minne av att jag märkte att han öppnade, jag bara säger att jag kan inte svara säkert på den frågan, men jag la ingen vikt vid det, att han öppnade den. Vem ser bilen? Min. Jag påstår att det är en kniv som hittas i bagage. Ja, det ser jag. Adib själv. Vad har du för tankar kring det? Han hittar en kniv. Vem ser kniven? Alltså, det är inte så att jag köpte den här kniven. Den har funnits i bilen sedan jag köpte den. Jag hade haft själva bilen i 3 veckor. Okej. Okay. Så det är ju min bil. Fast det är inte så att jag brukar den eller använder den. Den är ju bagageluckan av en anledning liksom. Vilken är bagageluckan av anledningen? Det är ju fall någonting, om den skulle behövas till någon med bilen att göra. Liksom. Hade jag känt mig hotad och behövt ha en kniv, då har jag det nära till hand. Alltså så att jag kan ta fram den utan att behöva gå bak och liksom, öppna bagageluckan. Ja, det berättar ju att ni har köpt den här kniven tillsammans. Det stämmer inte. Varför säger han så? Det stämmer inte, nej. Jag först och främst rea på kläder. XXL är en friluftsaffär. Det är inte min klädstil. Jag handlar inte kläder i en friluftsaffär. Och ännu mindre att jag går till en friluftsaffär för att köpa en kniv. Den kniven som anträffades i din lägenhet? Den är inte köpt därifrån. Jag, som sagt, jag har inget minne av den kniven ens, men den var ju i min lägenhet. Så jag tar ansvar för den. Fast som sagt, det var inte den kniven som användes vid brottet. Och hade jag som sagt känt mig hotad så hade den kniven varit på mig istället för att ligga hemma. Okej. Okay. Så du känner inte till kniven i bagageutrymmet? Jo, jag vet ju att det finns en kniv där. Okej, du kände till att det fanns en kniv där? Jag vet att det finns en kniv där, ja. Okay. Fast det finns massa andra grejer där också. Det berättar ju att du inte brukade gå naken, som han uttryckte det. Vill du kommentera det? Hade jag känt mig så pass hotad att jag måste bära någon sorts vapen, så hade jag inte stått i D1s, vet du det? Pizzeria mitt på Möllevångstorget där i princip alla kriminella kör förbi flera gånger om kvällen. Så nej, jag går naken. Alltså, jag behöver inte ha något vapen på mig. Jag påstår att du har blivit stoppad tidigare med kniv i bilen. Vad har du för kommentar kring det? Vi var 4 personer i bilen. Kniven var inte min. Nej. Vill du berätta om det? Jag kommer inte direkt ihåg, jag har inte sett bra minne av den incidenten, fast jag bär till kniv. Jag var ute villkorligt till och med då, så jag bär till kniv så på det sättet. Och det var som sagt, polisen kunde inte heller avgöra vem det var. Mm. Det var 4 personer i bilen. Vem körde den bilen vid det tillfället? Vi körde inte. Nej. Vi stod stilla, okay. Om jag minns rätt. För jag menar en händelse i mars. Menar vi samma händelse? Var hände detta? Ja, det är ju den händelsen som vi ska gå igenom på tisdag, den olovliga körningen. Vart? Det finns en promemoria upprättad i det här tilläggsprotokollet. Men vart händer detta? Ja,
primecrime.se. Det är en händelse som skedde den 13 mars på Norregatan i Trelleborg. Kommer du ihåg det? I den incidenten så var det ingen kniv. Nej. Om jag missade så var det... Och då... För jag påstår att man hittade en kniv i den bilen. Ja, jag kan säga att det var inte min kniv i så fall. Okej, okay. Så det var en tillfällighet att det fanns en kniv i den bilen? Det var fyra personer. Okej. Okay. Men du hade i alla fall inte varit på XXL och köpt en kniv? Nej. Nej, okej. Okay. Hör du någonting, när ni är runt bilen, hör du Ilja säga någonting då? Nej. Alltså inte mer än att han står och kaxar så mot mig. Nej, och vad innebär det då, att han kaxar mot dig? Nej, alltså så, allmän, han är kaxig. Okej. Okay. Annars när jag hört något så specifikt. Säger Chad någonting? Som sagt, nej, alltså, just i den stunden, jag vet inte vad Chad är. Min fokus är liksom först och främst på Ilja, sen sa jag Anwar precis framför mig, så det fokuset är där också. Mm. Så jag har hört han säga, men mycket mer att han har sagt någonting. Men ingenting som du lägger märke till? Det är inte som jag kommer ihåg i alla fall. Mm. Sen när du berättar att du skickar en spark mot Ilja, vad är anledningen till det? För han säger någonting mot mig och går till med bestämda steg mot mig som att han ska göra utfall mot mig. Okej, okay, så det är Ilias som går emot dig? Ja, det syns också på videon. Säger han någonting? Ja, han säger någonting som jag uppfattar hotfullt. Mm, vad är det han säger? Jag kommer inte ihåg exakt, men tillräckligt hotfullt för att jag ska känna mig hotad och välja att sparka han. Sen om det kanske inte var rätt att sparka han, så i självförsvar, fast just i den stunden agerar jag självförsvar. Mm. Har du de här orden som har nämnt, butcha? Som sagt, min fokus är på... Ilias, och sen så blir det att jag har fokus på Anwar, för att jag står ju bara med honom uppe på trottoaren, men att någon av dem har sagt det är mycket möjligt. Det kan ju förklara till varför att du valde att bli orolig och hämta en kniv från hela början. Men jag frågar om du hade hört det? Nej. Har du hört någon säga garsla? Det är mycket möjligt faktiskt att jag hört det. I förhör jag sa nej för att hon sa gassla. Hon uttalade helt fel. Mm. Men du förstår mitt uttal? Jag förstår ju det, för att vi tog upp det innan idag. Hur kommer det sig att vi har ju sett på filmen, och vi ska göra på samma sätt här med filmen som jag gjorde med Ilias och Adib. Jag påstår ju att Adib, att han tappar en kniv. Är det någonting som du noterar? Nej. Noterar du att han tappar sin mobiltelefon? Jag kommer inte ihåg att han har tappat någonting alls. Nej. Men han kan tappa, om han nu har tappat någonting, så han kan tappa vad som helst. Det är inte så att man tänker, alltså så, bara för att han tappar någonting, att det ska vara ett vapen. Det kan vara vad som helst. Som jag sagt förut, så kan vara sigpacken, snusdosa, hans telefon, det kan vara allt. Såg du någonting? Nej, jag såg ingenting. Jag, som sagt, jag såg inte det, och jag uppfattade det som att han tappar någonting. Mm. Han har också berättat om att ni i ett skede har ögonkontakt med varandra. Det finns inget skede. Han syftar på precis innan han använder kniven. Om man kollar på videon, så ser man att jag snett bakom honom. Från att kniven tas upp och används, det är 3 sekunder. Det finns ingen tid för att vi ska få någon ögonkontakt. Och även om vi hade fått ögonkontakt, det har vi inte. Men även om vi hade fått det, vi har ingen telepatisk kontakt. Liksom. Jag kan inte, bara för att han kollar på mig så vet jag inte. Då kan jag inte tänka att han ska använda en kniv för det. Mm. Är vi överens om att han befinner sig på din högra sida? När han bråkar med Ilias. Hur menar du, när han ligger på marken? Ja. Ja, han är på min höger sida när han ligger på marken. Mm. Och sen när huggen utdelas? Ja, han är snett framför mig. Mm. Men är det på din högra sida? Ja, snett framför mig på höger sida. Mm. Ser du när han utdelar huggen? Jag har inget minne om att jag ser han utdela huggen. Jag ser ingen kniv. Men mitt fokus, som sagt, det är inte att jag kollar i ett slagsmål. Då kollar du inte på folks händer. Ännu mindre att man kollar på personen som är på en sidas hand. Jag hade fokus framåt. Jag fokuserade på vad han gjorde. Och sen när han väl
utdela de här huggen som man ser på videon. Jag kan uppfatta det som ett vanligt slag, vad som helst liksom. Såg du att Ilias föll till marken efter det? Ja, jag sa att han, jag kommer inte ihåg att jag såg det, men jag ser ju det på videon. Fast det är inget konstigt, han har varit på marken vid två andra tillfällen under slagsmålet. Att man sen tappar balansen lite när man ska dra från platsen, det är inte så konstigt. För han reser sig upp sen, han går fort normalt, han haltar och han är verbal mot mig när han går. Ser du hur Anwar reagerar? Nej, jag ser ingen minne av jag ser Anwar. Men jag kommer ihåg att jag såg han springa från platsen och min uppfattning var att han inte var skadad. Mm. Och vad är det som händer sen när ni lämnar platsen? Hur kommer det sig att ni har bråttom iväg? Vadå, hur det kommer sig att, ni har bråttom iväg? Jag vet inte, hamnar jag arresten för ett slagsmål? Nej, men varför skulle du göra det? För det är det som händer om man är med i ett slagsmål. Okej. Och vad pratar du med Adib i bilen när ni åker iväg? Jag pratar lite. Berätta om det. Ja, det, när jag sätter mig i bilen, jag förstår att en kniv används, så jag är så glad över det. Det är ingenting som jag var med på eller hade räknat med skulle hända. Hur förstår du? Men ingen av oss fattar ju verkligen allvarligt i situationen. Alltså så att jag vill sett om de hade verkligen blivit knivhuggna, kanske blivit liksom så snittade, eller jag har ingen aning vad som hade hänt förrän nästa morgon. Fast jag är inte glad över att han använde en kniv. Mm. Det behövs inte i ett slagsmål. Nej. Då sa du att du var... Jag var inte glad över så att han hade använt en kniv. Hur förstod du att han hade använt en kniv? Jag såg den. Men hur förstod du att han hade använt en kniv? Jag frågade han. Mm. Berätta om det. Jag frågade han använde den. Mm. Och vad sa han då? Alltså ja, som man själv säger. Alltså så. Han sa ja. Såg du något blod? Ja, jag såg blod på hans hand. Så. Fast nu efter jag förstår det, kan det är större sannolikhet att det är hans eget blod. Okej. Okay. Gav du våtservetter till Adib? Inte? Nej. Såg du om han torkade över kniven? Nej. Nej. Och våtservetterna i din bil, vad har du dem till? Det är städ, alltså det är inte våtservetter så, det är städ till bilar. Alltså man städar med dem, det är våtservetter för städning till bilar. Och det är samma sak där, de har funnits i bilen sedan jag köpte den. Hur kom det sig att ni åkte till enheten? Det var rak väg bara. Vad sa du? Det var bara rak väg, vi körde bara rak väg. Det är som sagt på vägen dit som jag fattar vad som hänt. Så fort jag stannar på första bästa plats, stannar bilen där. Sen, jag vill inte ha något med det som hände att göra. Mm. Sa du det till Adib? Ja, klart. Mm. Jag sa till honom att ta med dig kniven, jag vill ha den i min bil. Men vad sa du kring själva slagsmålet till Adib? Hur lät diskussionerna där? Vi diskuterade det direkt så. När jag väl visste att kniven används, då det behövs inte vara mer diskussion där. Sa du vid något tillfälle att du skulle säga att du bara försvarar dig? Nej. Nej. Men det är ju, alltså, hade jag sagt det, det är ju sanningen liksom. Det är inte... Mm. Och när ni stannar vid enheten, var tar Adib vägen då? Jag vet inte. Han berättar ju att ni går tillsammans och ska göra av med kniven. Nej, det är sant. Det stämmer inte. Mm. Har du sett att han har slängt kniven i en vattenpöl? Nej. Har du uppmanat honom att gräva ner kniven? Nej. Varför säger han så då? Jag vet inte, det här kom förra veckan. Jag vet inte, det har ändå varit tre månader man har kunnat säga de här grejerna. Fast om de kommer nu, jag vet inte faktiskt varför han säger så. Det fanns då för. Var du med vid lägenheten efteråt? Nej. Vi har inte flyttat någon narkotika. Narkotikan fanns i lägenheten när polisen gjorde razzia. När kom du tillbaka till lägenheten? Jag vet inte, mot helgen efter som kom. Mm. Hur många dagar är det? Fyra kanske. Mm. Hur kommer det sig att Adib är i din lägenhet? Han kunde väl inte gå hem. Hur kom han in i lägenheten? Nycklar. Och när fick han dem? Tidigare under dagen. När vi slängde sopor. Okej. Okay. Han berättar att han får dem senare. Ja, nej, det stämmer inte. Det stämmer inte? Nej. Mm. Varför skulle han ljuga om det? Nej, som sagt, han förstår. Han har sagt en hel del olika grejer under hela utredningen. Så han förstår för det. Jag kan inte svara. Jag säger bara att han hade nycklarna från tidigare under dagen. Det är inget konstigt att han har mina nycklar. Liksom, så. Bodde han hos dig innan? Nej. Nej. Mm. Åker ni taxi tillsammans den här kvällen? Nej.
Är du med vid Mombeshowsko eller vid, ja, nu är det jag som drar den slutsatsen, men vid skolan vid triangeln? Nej. Tjafsar ni i övrigt? Va? Tjafsar ni någonting? På vägen från Möllevången till Enhet, ja. Ja, tjafsar ni efter det här, den här händelsen på Klasgatan? Ja. Hur upplever du Adib då? Ja, jag kommer inte ihåg så detaljer om hur han uppträdde så, men vi tjafsade över vad som hade hänt. Mm. Och vad tänkte du kring det då? Ja, det var ingenting jag var med på. Det var ingenting som skulle ske, alltså, så det, ingen hade kunnat förutse det, att det skulle bli så. Mm. Alltså, jag är övertygad om att han använder den i självförsvar. För man ser ju på videon att han får riktigt mycket stryk, och för honom, det är två vuxna män som slår honom. Så jag uppfattade det som att han använde den i självförsvar. Och att han inte, han gjorde det i hetans stund och i paniken liksom. Han var bara 16 år när detta hände. Var du påverkad av narkotika den här kvällen? Ja. Vad hade du tagit då? Lyrika och hash. Jag frågade ju Adib vad ni gjorde innan ni svänger in på Klasgatan och parkerar. För man kan ju se på övervakningsfilmen att, att du stannar bilen. Vad är det som händer där? När jag ska ha mitt kort. För han ska betala parkering. Han ska betala parkering? Ja, det ska jag ha mitt kort. Mm-hmm. Han säger ju att han ska ta fram narkotika till dig. Jag säger att jag hade en box med knark under sätet. Jag kört runt i bilen med en box lyrika. Och om jag har narkotika på mig så har jag det antingen i kalsongerna eller så har jag det lätt tillgängligt så jag kan kasta ut det ifall vi stoppar det. Varför skulle han ljuga om det? Jag vet inte, kanske blanda ihop situationerna. Som sagt, det är ingen viktig... Jag har sett att det var någon direkt större vikt i själva utredningen där. Varför skulle han ha ditt kort? För att han skulle betala parkering. Ja, och varför skulle han göra det? För att jag sitter i bilen och kör. Men hade ni parkerat bilen då? När... Nej, fast det är samma zon. Mm. Över, och hela gatan upp mot ICA-hållet, det är samma zon. Okej, men hade du hittat en parkering då? Nej, men jag tror att det skulle finnas där uppe vid Sofielo. Någonstans kommer jag att parkera. I värsta fall fick jag parkera där utanför min port, även om jag inte vill stå där. Okej. Vem är Nelly Servin? Bekant. Hur kommer det sig att hon har en kontakt som heter Leons nyaste i sin telefon? Det är inget konstigt med det. Nej. Hon har 3-4 olika nummer som är mina. Bytte du? Eller så här, varför har hon flera nummer som är dina? För jag byter numret ofta. Varför gör du det? Allmänt bara. Jag vet att ha avlyssning och liknande. Okej. Okay. Ibland har folk mitt nummer, jag vet inte de ska ha mitt nummer, så jag byter rätt ofta. Mm. Och vad menar du med att ingen skulle ha avlyssning, att du inte vill ha avlyssning? Nej, allmänt bara så. Polisen, jag vet att polisen ska lyssna på mina samtal och så. Nej. Inte för just den här specifika incidenten, allmänt bara. Som sagt, jag byter nummer rätt ofta. Bytte du nummer den 15 juni? Ja, jag bytte nummer. Mm. Inte för att jag ansåg att jag var skyldig eller någonting, bara för att jag ville, jag antog att polisen skulle försöka spåra mitt nummer. Okay. Så jag ville först komma i kontakt med advokater och jag ville att de skulle komma i lite längre skede och se videorna så att jag slipper liksom, ja, så att de kan komma längre i utredningen och se att det är jag som har utdelat den här dödliga våldet, att jag inte har kunnat styra vad som hände. Okej, okay. Men du bytte nummer med anledning av den här händelsen då? Ja. Yeah. Mm. Det finns ju ett snapmeddelande till Chad på natten efter händelsen. Ja. Yeah. Är det du som har skrivit till honom? Ja. Yeah. Och vad är det du skriver då? Jag sa till honom, om du gullar ut vad jag har min lägenhet så är det över för dig. Om du gullar ut min lägenhet så? Yeah. Jag syftade på polisen, för att jag visste redan, polisen vet redan att jag var där. Så om han hade berättat till polisen var jag har min lägenhet, det spelar ingen roll för mig, för att jag kommer vara identifierad inom en timme. Mm. Så det var mer att han ska berätta det till folk som kanske vill mig något illa. Okej, okay. Du var ju inte där. Nej, men jag visste ju, jag trodde ju fortfarande då att det var en vanlig misshandel, alltså så att det inte var något direkt grovt. Så jag tänkte, okej, jag kan väl återgå till den lägenheten om några dagar. Det är inte förrän nästa dag som jag insåg att det verkligen var så grovt som det var. Så det handlade om att Chad inte skulle säga till andra... Ja, han skulle inte säga till fiender, eller vad ska jag säga. Till fiender, okej. Okay. Och vad var det, vad skulle han inte gola om då? Vad jag har min lägenhet. Mm.
Okej. Okay. Hur blev du till sättet när du berättade att du hade tagit lyrika? Och vad var det mer du hade tagit? Hasch? Hasch, ja. Ja, hur är du till sättet då? Vadå? Hur är du till sättet? Lugnare än vanliga. Lugnare. Var du lugn vid tillfället vid bilen på Klasgatan? Alltså, lugn ska jag inte säga. Det var ju en hetsig situation, så nej. Alla parter var hetsiga. Se om jag har några mer frågor till dig eller om jag är nöjd så. Hur kom det sig att Adib kände till att du hade en kniv i bilen? Jag trodde han kände till den sen tidigare, fast han säger ju själv i förhör och att han bara letade efter någonting att försvara sig själv. Mm. Sen att han hittade kniven där, det är som jag uppfattade av en slump. För du har ju varit ganska detaljerad i förhör och berättat att... Ja, ja, så jag nämnde en tidigare incident, fast han nekade att han var med där och han säger ju själv att han bara letade efter någonting att försvara sig med. Jag antog bara att han visste att den fanns där. Så den uppgiften är riktig när Adib säger att han har inte varit med vid något däckbyte? Jag ser bara att han nekade, men jag såg fast vid att den här incidenten om däckbytet. Mm. Tack, jag stannar där. Målsägarbiträde frågor? Nej, tack. Andra målsägarbiträde frågor? Någon fråga möjligtvis. Ja, jag vill också gå igenom filmen. Ja, förlåt. Ja, ja, det är väl åklagaren som bestämmer vad åklagaren går igenom med. Ja, så om ni vill... Ja. Och då vill jag egentligen... Om ni själva vill visa den filmen så får ni göra det. Ja, jag bara undrar vad åklagaren sa innan. Ja, sen avslutade åklagaren sin del av förhöret. Som ju inte förhöret är inte slut än i och för sig. Nej, men vi kan göra så här. Den delen jag skulle vilja visa för som jag vill visa för... Men det ska ställas frågor i anslutning till det för att visa tror vi ju. Mm. Jag har sett den här filmen några gånger. Så. Ja. Eller så här, får jag ta över förhöret igen här? Ja, det får bli så. Vad är din minnesbild kring antal sparkar? Som du? Jag får in en spark. En spark? Ja. Mm. Sen så råkar jag sparka med misstänkt vid ett tillfälle. Mm. För jag menar på att du har sparkat flera gånger. Okej, men genom det visar mig på videon. Det ska vi se. Drar jag fram det lite här nu. Och då, Lena, får du gärna visa när du menar på att Ilias påkallar din uppmärksamhet och att han vill prata med dig. Okay. Ser du på sånt här? Ska jag visa till den här? Också? Det jag kan visa den där också. Eller det är lugnt jag klarar på, tror jag. Eller den spelar upp den där också. Förlåt, i så fall måste vi spela dem samtidigt om vi ska visa den här också. Ja, du får dra fram den till. Nej, jag måste, det... Eller kör. Det funkar, eller? Ja. Yeah.
primecrime.se. Det är här någonstans. Här har han precis sagt det. Okej. Okay. Och det hör du när du kör? Ja. Yeah. Mm. Vad är det med du vill läsa säga? Mm. Nej, det är om ni pratade med varandra. Ja, vi snackade med varandra om det hela den, från att han gick... Här pratar ni hela tiden? Ja, pratar, men ja, han sa saker till mig, uppmanade mig att komma ut. Okej. Okay. Sen jag kom ut, jag tänker jag ska träffa där, jag kom ut, jag tänker det är Ilias som ska snacka med, jag fattar inte varför han skickar fram Anwar mot mig liksom. Mm. Och vad pratar ni om där? Vem? Minns du det? Du och Anwar? Jag har snackat med han där. Det är Ilias, jag snackar med det. Kommer inte ihåg exakt vad vi sa, men... Det är ju Anwar som står framför dig. Ja, nu så jag snackar med han kanske. Mm. Som säger, man kan inte se riktigt exakt var personerna står. Mm. Men jag är där jag står och snackar med Anwar och vi diskuterar väl att jag vill gå och snacka med Ilias. Fast han vet inte, han säger liksom att om jag ska snacka med Ilias, då jag ska snacka med han. Och det vill jag inte, jag vill snacka med Ilias. Jag känner inte han. Såg du att Adib var framme vid din dörr där? Ja, nej, jag såg inte, jag lade inte märke till det. Du lade inte märke till det, nej. Och där uppfattar jag att ni står, alla står bakom bilen. Är det riktigt? Ja, vi står där bak, ja. Mm. Som jag sa innan, det är mycket möjligt att jag har sett bagaget öppnas. Fast det är inget jag lade märke till, jag tänkte extra mycket på det. Jag har ingen vikt på det. Hur många gånger har Ilias, eller förlåt, har Adib åkt i den här bilen vid det här tillfället? Omöjligt att säga. För det är flertal gånger. Som du säger också, jag har inget fokus på vad som händer i bagageluckan. Liksom. Jag har två personer framför mig som jag har fokus på. Jag tänker att jag drar fram den till 056 om det inte är någonting som... Jag vill visa, eller jag kan visa, ska du visa den här? Vi kan gå igen. Ja. Där. Nu ska vi se. Och vad är anledningen till att du utdelar en knuff mot? Han hade precis knuffat mig. Okej. Okay. Då skulle jag vilja, då frågar jag dig vad som händer här nu. När, om du tittar på din kropp. Där. Vad händer där? Så som jag håller på att tappa balansen. Mm. Om jag påstår att du sparkar mot den som ligger. Nej. Nej. Jag kommer inte ihåg det så i alla fall. Du kommer inte ihåg det så. Det var den jag ville visa. Och om vi då tittar på nästa film här. Om vi tittar här. Ska vi se.
Vad uppfattar du där i den stunden här? Jag kollar inte på Adib, jag kollar liksom över honom på de andra. Som sagt, varför vi är i ett slagsmål, det är lätt för er att säga ja, du såg det, det ser ut som det. Men som ni ser snabbt allting händer där på platsen. Och i ett slagsmål, du har antagligen aldrig varit med i ett slagsmål. I ett slagsmål, då fokuserar du inte på din medpart, du fokuserar på de som du slåss emot. Såg du det sista där, när Ilyas stapplar bort, är det någonting du ser? Jag kommer inte ihåg att jag såg han trilla, fast som sagt, det är inget konstigt med att jag ser han trilla. För där ser du, det är tredje gången han är på marken där. Det är ett slagsmål, folk ramlar. Så det tycker inte du är konstigt? Nej. Som sagt, när jag lämnar platsen, alla stod upp, alla såg ut och mår bra, alltså så. Så där tyckte du att det såg ut som alla mådde bra när du lämnade? Alltså, med tanke på att det var ett slagsmål, okej, bortsett från att det var ett slagsmål, ja, alla stod på sina ben och stack. Om du ändå kan stå och skrika efter den här incidenten, då, ja, jag tror nog att alla kan göra den bedömningen att just den stunden, om att de vet att en kniv används, då... Stod Anwar och skrek? Nej. Nej, vad gjorde han? Han sprang iväg. Tack, jag har inga fler frågor. Nej, varsågod. Ja, tack. Ja, Leon. Du sa att du är vän med Adib sedan slutet av förra året. Ja. Så någonstans där november-december förra året. Ja. Och hur ofta brukar ni umgås då? Som jag sa då. Det var inte, inte aktivt. Nej, men det är typ en gång i veckan eller två gånger? Kanske ibland tre, ibland vissa veckor träffades vi inte ens. Ja, men ni träffas veckovis i alla fall? Ja, jag kan inte säga 100%, men något åt det hållet. Ungefär veckovis då. Och hur ofta är det så att ni sitter i bil och åker runt och antingen gör några ärenden eller åker runt i en bil då? Det är ju inte så ofta. Inte så ofta? Nej. Var det här en av de få gångerna ni gjorde det? Alltså, senare tid hade jag mer tillgång till bil, fast i början när vi umgås då... Alltså det hände väl då och då? Det hände då och då, okej. Och sen... Vad pratade ni om när du träffade Adib? Alltså, vad hade ni för relation? Vart låg vänskapen liksom? Vad ni diskuterade när ni umgås? Eller vad hittade ni på för saker? Som vanliga vänner umgås. Och vad hittar man på då när man umgås? Ni två sinsemellan. Vad gör ni? Allmän, vi går och käkar, vi softar, vi tar det runt. Inget speciellt. Pratar om vad som har varit och vad som har hänt i varandras liv kanske? Nej, jag skulle inte säga det. Nej. Vanliga vardagliga saker. Ja. Är inte det man gör vardagligen när man träffar vänner? Man diskuterar vad som har hänt och inte hänt. Vissa kanske vi sitter ner och öppnar upp om hela ens liv fast... Det här händelsen med goandet som Adib hade blivit utsatt för ungefär en och en halv månad till två månader innan den här knivskärningen. Mm. Där han blir lurad enligt Adib. Yeah. Där han blir misshandlad av maskerade män. Yeah. Och han blir knivskuren också enligt Adib då. Vad har han berättat om det för dig då? Eller har han inte berättat om det för dig? Jag hade med att han kan ha sagt berättade till mig, fast det är inget jag kommer ihåg att han har sagt. Du minns inte? Nej, jag minns inte att han har sagt det. Ja. Är det inte en händelse som sticker ut från vardagen, eller är det ganska vanligt att det där sker? Att man blir utlurad och man blir påhoppad och knivskurad? Alltså, det är vanligare än vad du tror. Ja. Men jag hade väl kommit ihåg om han berättade till mig. Han kanske valt att inte berätta det, för han kanske skäms eller vill lite av stolthet kanske inte berätta det. Ja. Men du säger att du har någonting otalt med Ilyas. Ja. Yeah. Adib säger att han har någonting otalt med Ilyas. Och det kan vara på grund av den här händelsen. Men det är en ren tillfällighet då. Att ni båda har någonting otalt med Ilyas. För du känner inte till den här händelsen om goandet. Du känner inte till det här med att han har lurat ut honom. Enligt Adib. Ja. Yeah. Är det så? Ja, yeah, jag känner inte till det som jag sa. Ja, så det är en ren tillfällighet att ni båda två har separata konflikter med Ilyas. Ja, yeah, det är det väl. Eller vad ska jag säga? Ja. Yeah. Ja. Och jag visste inte att han hade någonting otalt med Ilyas. Du visste inte att Adib hade någonting otalt med Ilyas. Så när ni stannade den här kvällen där vi pratade om den här knivskärningen där Anwar förlorar sitt liv. Ja. Så är det bara ren tillfällighet att både du och Adib, de två personer som sitter i bilen, springer på tre andra personer varav en person är föremål för konflikt med de här två, med dig och din vän då. Och ni har inte pratat om det sinsemellan. Är det så? Ja, vi har inte diskuterat det. Ja, okej. Okay. Så när får du veta att det fanns en konflikt mellan Adib och Ilyas då? I förhör. Under förundersökningen? Nej, jag fick förundersökningen. Okej. Okay. Nej, under förhöret. Under förhöret? Ja. Så berättade en av poliserna att Adib har sagt det. Så det är information som kommer från polisen?
Ja. Yeah. Okej. Okay. Så ditt syfte med att stanna där då den här kvällen, det var bara för att du ville skoja med Chad då? Alltså från början så stannade jag ju för att jag såg Chad, jag vet vem man är. Sen jag stannade bilen, men när jag stannade bilen, ingen hade någonsin kunnat tro att det skulle bli som det blev. Jag förstår, men sen så säger du att, då säger du också då att när Ilyas kommer fram så uppfattar du det som att det är något provocerande. Han vill ändå, och du vill kanske reda ut situationen som har varit. Då tänker du på din egen konflikt, inte Adibs och Ilyas konflikt. Ja, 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 exakt, det är för min egen. Men vad säger... Sen hans konflikt är för hans stoffer, det kan jag inte... Nej. Men jag tänker, vad säger Adib då? Varför har han intresse att vara kvar på platsen? Och varför är han intresserad när det är tre andra personer, ni är i underläge? Är det inte läge att bara ja, åka därifrån? Det är anledningen till att han ska stå, att vi ska stå vid min sida. Okej. Okay. Om men, vi nu är i underläge. Ja, men inte ens där och då fick du reda på att Adib hade en konflikt med Ilyas? Som jag sa, första gången jag fick reda på det här med Ilyas, det var i förhör. Okej. Okay. Ja. Då har vi rätt ut det då. Men sen så hände det som hänt. Jag har lyssnat på vad du har sagt. Och så åker ni därifrån. Är det du som kör bilen då? Ja. Yeah. Ja, det är din bil? Ja. Yeah. Ja, okej. Okay. Och då sitter Adib på passagerarsätet? Ja. Yeah. Ja. Och så kör du? Ja. Yeah. Så får du veta att kniven har använts någon gång? Yeah. Ja. Och hur känns det när du får veta att kniven används då? Ja, vi är medvetna om att det finns kameror och allt möjligt där. Förstår du? Så det är ingenting jag blir arg. Jag blir riktigt arg över det. Mm. Ja, som sagt, jag har inte förstått allvarligt i själva incidenten vid det tillfället, men jag blir arg över det. Du blir arg? Ja. Yeah. Yeah. Vill du kasta ut Adib ur bilen? Jag sa, han blir arg över att jag till och med för jag sa okej, kasta ut, jag kastar inte ut dem. Men jag sa till han, ta med dig kniven så går vi skilda vägar. Okej. Okay. Men han hade nycklarna till din lägenhet. Yeah. De fick han ha kvar. Och han fick, det på det, just han fick inte använda bostaden, men bilen skulle han lämna från dig, så att säga. Jag sa aldrig till han, vi hade ingen verbal... godkännande att han skulle använda min lägenhet. Men just i den stunden så min minsta bekymmer var ett par nycklar till en lägenhet jag inte ens skulle till. Vart skulle du ta vägen då efter det, när du kastar ut honom i bilen? Vart ska du ta vägen? Jag kastade ut honom i bilen. Som jag sa att jag lämnade bilen och vi båda lämnade bilen. Jag sa att jag inte med dig kniven. Mm. Vart skulle du ta vägen? En bekant. Till en bekant? Yes. Skulle inte du hem till dig själv? Nej, inte i den stunden, nej. Nej. Är det samma bekant som du skulle träffa innan den här händelsen inträffade? Det var någon snack om någon tjej eller någonting? Ingen skulle komma hem till mig. Det var, jag skulle till den bekanta redan innan. Okej. Okay. Är det en tjej du skulle träffa? Yeah. Träffar du henne? Ja. Yeah. Varför går du inte hem efter en sån här händelse? Varför träffar du den här tjejen fortfarande? Jag skulle ändå, innan det här incidenten hände så var det planerat. Jag skulle, i slutet av kvällen skulle jag gå hem till henne. Okej. Okay. Det skulle... var planerat. Det var inte något jag planerade just i den stunden. Och du träffade henne den här kvällen också? Yeah. Så du har träffat henne och du har varit hemma hos henne direkt efter den här händelsen. Yeah. Vad heter hon? Vad har det med grejen att göra? Vill du berätta det? Vill du inte berätta det? Nej, jag vill inte berätta vad hon heter. Ja. Och vill du berätta vart hon bor? Västra Malmö. Okej. Okay. Men exakt adress så polisen kan kontrollera? De har redan kontrollerat det. Har de pratat med henne? Ja, de har varit där och kontrollerat det. Pratat med henne också? Ja. Yeah. Okay. Så du har inga problem att namnge henne då egentligen? Jo. Jag vet inte namnge henne, men jag ser att polisen har kontrollerat den lägenheten. Okay. Och de har kontrollerat henne och hennes telefon. Okej. Ja. Jag tänkte det kanske är bra för dig att få de här uppgifterna. För då kan hon vittna om ditt sinnestillstånd efter henne. Min telefonplacering och liknande visar att det jag ser är sant. Okay. Och att hon redan har varit i kontakt med den personen. All right. Det var de frågorna jag hade till dig, Leon. Mm. Tack. Och sådana frågor. Inga andra frågor någonstans. Nej, det är ditt ord närmast ju. Ja. Efter att åklagaren och målsägandebiträdena har ställt frågor så är det ditt svår. Absolut. Ja. Leon, vi ska titta på filmen för jag vet att du vill kommentera den. Men jag tänkte först att jag ska ställa några andra frågor till dig. Ja. Och om vi bara börjar en gång till om dina alltså begränsade förutsättningar. Så har du förklarat då, du har ingen syn alls på vänster öga. Nej, inget alls. Och du har begränsad syn på ditt högra öga så tillvida att du har svårt att ställa in ögat. Exakt. Mm, okay. Och du sa att du var ingen bra bilförare. Nej. Har du körkort? Nej. Nej. Och sen så vet vi att du saknar vänster arm. Och hur påverkar det dig i en slagsmålssituation? Ja, i princip är det med vänster sida kan jag inte försvara. Nej. I slagsmål. Okay. Och din... uppfattning om vem som var i överläge respektive underläge. Vi var i underläge. Ni var i underläge? Ja. Ja, okej. Okay. Så när vi pratat om Chad och sen har vi pratat om Ilyas och du
sa lite grann om att ni säger saker vid det här tillfället. Mm. Kan du ändå bara förklara lite grann, vad är det som ni säger till varandra? Mellan vem? Mellan dig och Ilias. Nej, som sagt, han tar upp sin telefon och han säger liksom, vänta, du ska säga hit, som att han ska ringa folk, han är kaxig, verbala hot, båda två. Jag tror att du behöver förklara vad det är för någonting. Han tar upp sin telefon, han ska ringa folk. Yeah. Hur uppfattar du det? Såklart hotfullt, att han ska ringa efter folk. Mm. Och att han är kaxig, på vilket, alltså vad är det han säger? Han brinner min mamma, jag brinner hans mamma, vi går in i varandra liksom så, vi... Fula ord, det var man ska säga. Fula ord. Sen det förekom hot också. Mm. Okej. Okay. Så det är mellan er då. Mm. All right. Och sen om vi backar bara ett snäpp den här dagen, så har du berättat att du hänger lite med Dib. Mm. Och ni är på divan och käkar. Ni käkar inte där? Nej, vi käkar vid carwashen. Okej, okay, så ni kör från divan till carwashen. Det är där ni äter. All right. Och det här har du berättat för polisen? Ja, allt det jag sagt sen och jag har berättat sen start. Allting du säger allt nu, jag har du jag behöver inte se någon video start. Eller någonting för att se dessa grejerna. Nej, du har berättat det här innan du sett videon? Ja. Mm, okej. Även om det var något att ni var där? Ja. Okej. Okay. Och sen, är ni tillbaka kring Möllan i närheten av där du har din lägenhet? Och så har du sagt att ni ska ju parkera? Ja. Mm. Och du nämnde någonting om träd på din gata. Ja, jag vill inte stå på min gata för det finns träd och det blir en massa klibbigt på rutorna. Mm. Det var i början av sommaren. Ah, okay. Så jag hade precis städat bilen, så jag vet inte att den ska vara klibbig och smutsig dagen efter. Okej, okay. Så det är då du svänger in. Vi har ju sett filmen att du svänger in då på Klasgatan. Precis. Okej, okay. Och då ska du leta parkering? Ja, parkering. Jag tar en till runda fast jag börjar lite högre upp på Sofielundsvägen. Okej. Okay. Adib säger ju att hans mamma har tagit av sig att han ska hem. Vad är ditt minne av? Ja, vid den tiden hade jag inte kört till Rosengård, för jag vet hur mycket poliser där. Så i så fall hade han tagit en taxi. Jag tror att han skulle ta en taxi senare. Ja, okay. Men jag vill inte köra i Rosengård vid den tiden. Du vill inte köra i Rosengård så sent på kvällen? Nej, eller? För jag kommer att stanna direkt. Av polisen? Yeah. Ja. Okay. Mm. Och sen så har du berättat då att du får syn på Chad först och sen på Ilias och att du då parkerar bilen. Och... Vad är det som gör att du väljer att parkera bilen? Säger Ilias någonting i det själv? Ja, uppmanar mig att komma ut från bilen. Så jag tänker vi ska snacka. Dig att komma ut från bilen? Så jag tänker att vi kan snacka, så då kör jag in åt sidan. Mm, okej. Okay. Mm. All right, vi kommer gå igenom slagsmålet och hela den händelsen bit för bit när man ser på filmen. Men jag ska fråga dig någonting om kniven. Mm. Du sa att du visste att det fanns en kniv i bilen. Okej, okay. Och där fanns en massa andra grejer. Ja, en massa andra redskap. Ja, men inget reservdäck? Nej. Nej. Och det har du också berättat om, att ni har bytt reservdäck tidigare. Ja, precis. Mm. Var det med då? Ja. Ja. Okej. Okay. Och då har du också berättat om för polisen för att de skulle kunna kontrollera. Ja, i tidigt skede innan jag såg videon. Så. Mm. Okej. Okay. All right. Så ska jag bara fråga dig också. Du nämnde någonting om att du känner till den här platsen och övervakningskameran. Ja, och alla som ändå har kanske haft ett kriminellt liv vet om att det finns minst två kameror där på plats. Alltså vid Möllevången? Ja. Just den gatan vet man är väldigt bevakad. Mm. Så det är alltså ren idioti att jag skulle stötta en sån handling överhuvudtaget. Men ännu mindre liksom när jag vet att det är övervakning där. Mm. Alltså det är inte det bästa stället att starta på? Nej, absolut inte. Okej. Okay. Ska fråga dig också, innan du stannar bilen, hinner du och Adib kommunicera någonting? Nej, det är inga protester, ingenting. För vi, inte jag eller han tror att det ska ens bli slagsmål. Nej. Så nej, det är inget så vi snackar om. Utan det är, som du berättade så framstår det som helt spontant att du ställer helt enkelt. Ja, okej. Okay. Sen ska vi titta på filmen. Och då är det så att jag ser också lite dåligt. Så jag kan inte se så långt som till den skärmen. Utan jag tänkte att jag startar här och så trycker vi på play samtidigt. Och då kan man ju också avgöra vilken sekund eller minut man är på. Jag misstänker att Sara riktar sig till åklagaren då, eller? Om vi trycker på play samtidigt. Ja, eller ja, för att jag kan ju för sig koppla upp min. Så styr jag alltid 100 gånger bättre såklart. Om jag får en sladd. Ja, det är på grejen. Det är väl den att Sara vill kunna pausa i filmen. Exakt, ju, så det helt rätt. Inte... Jag tänkte... Har vi ingen sladd idag? Nej, det måste vara den som är... Eller om den är fortfarande kvar på försvarssidan. Crime.sc. Ja. Behöver han ha det hemma i... Bara en... Nej, det är inte den. Den. Rycker den i sladden. Ja.
Och sen har jag förstått på åklagaren att den versionen av film som jag har, den är hälften så snabb som i verkligheten. Ja, det är riktigt. Ja. Och det anges ju, tidsangivelser anges ju i förundersökningsprotokollet. Mm. Här kommer din bil. Jag vill berätta vad det är vi ser och vad du, om det är någonting som du menar att man ser på filmen men som du inte kommer ihåg, och om, så du skiljer mellan vad som är dina bilder och så vidare. Okej. Okay. Här... Det är det här skedet som han säger något till mig om att jag ska ut. Sen så fortsätter jag. Om vi tittar på Ilias. När han börjar röra sig mot mig. Där. Yeah. Och hur upp, vi backar en sekund. Så vi tittar på Ilias, han ser ut. Hur uppfattar du hans sinnesstämning där? Alltså, det var ju... Alltså, han var ju... nästan hetsig från start, alltså. Mm. Men där så, så hör jag ju det att han uppmanade mig att komma ut. Och... Mm. Jag ställer mig till sidan när jag ska ut. Och där fortsätter han snacka med mig. Sen ställer jag bilen och jag går ut. Mm. Men jag, alltså, som sagt, när jag väl gick ut från bilen... Så förväntade jag mig att vi skulle snacka, fast det var ju en hetsig situation från början från hans håll. Så, då, så jag tänkte, okej, i värsta fall det kanske blir slagsmål, men jag trodde inte ens det. Där kommer han gående mm. på andra sidan. Och sen så säger du att, jag står passa lite, fönstret är i vart fall nerutat, eller nervevat på Adils yeah. sida. Yeah, fast... Så man hör, hur bra hör man vad de säger? Man hör ju ändå hyfsat bra. Sen så är det mycket, det kan också vara att mitt fönster är nere. Mm. Sån här öppnas. Där går du ut. Och då har du andra precis där. Sen körs du bakom. Mm. Så. Där är ni allihopa ungefär vid förra dörren. Ja. Yeah. Mm. Och där, då... Vad är ditt fokus då? Anwar, jag står och diskuterar med Anwar just där. Mm. Okej. Okay. Och du, vi ser att du backar. Ja. Yeah. Och där ser vi att Ilias håller på med mobiltelefonen. Ja. Yeah. Och så, och du rör dig på det hållet.
kommer Anwar igen. Och sen där han står där bakom honom och kaxar. Här står Ilyas. Yeah. Mm. Okej. Okay. Och kaxar sig. Mm. Och Anwar, hur är han mot dig här? Just den här situationen, jag är mest fokuserad på Ilyas. Men som sagt, han knuffar bakom mig där. Det, man ser där att han rör vid dig och knuffar. Jag backade redan, så det var... Så du backade, jag backade redan i den, alltså så, för så, Anwar, jag ville inte ha någonting. Nej. Jag direkt ville någonting med Ilyas, mer än att snacka med Anwar, jag ville inte någonting, så jag backade redan där i den situationen. Okej. Okay. Ser man hur du backar igen. Mm. Sen här jag fattar, okej, det kommer inte bli någonting, så vi kommer inte snacka. Mm. Så då jag tänkte, i det här skedet jag tänker dra. Det är det här skedet du tänker dra, så då går du bort mot förardörren. Sen så stänger jag bagageluckan, fast det gör jag på automatik. Det är ingenting jag kommer ihåg att jag gjorde. Men jag kommer ihåg att jag skulle dra vid det här tillfället. Mm. Sen så ser man här hur Adib och Ilyas går emot varann. Mm. Och då går jag upp där för att han är i underläge där. Mm. Sen där i samband med det knuffade han var mig. Och då kan vi väl titta i den rutan till höger istället. För jag tror man ser det lite bättre där. Hur du blir knuffad där. Där. Nej, det var tidigare. Det var tidigare. Ska vi ta en gång till. Vi tittar i den rutan. Och kommer du ganska hastigt bakåt här. Och där. Man ser att jag går bakåt. Sen går jag tillbaka. Okej. Okay. Sen Ilyas ser någonting. Ofattat hotfullt. Sen går mot mig och då skickar jag en spark. Ja, okej. Okay. Och jag stannar igen. För jag ska fråga dig. Du sa på åklagarens fråga att du minns att du skickar en spark eller att du träffar med en spark. Ja, jag träffar bara en spark. Under hela sättet träffar jag bara en spark. Under hela så träffar du bara med en spark. Okay. Men försöker du få in fler sparkar? Nej, alltså, den enda jag försökte en gång till, det var när jag råkade sparka dit. Ja. Okay. Sen, utöver det, nej. Det är i vart fall minst inte att du träffar. Nej. Och sen är det slagsmål här fullt. Det är lite svårt att se vem som gör vad. Och här... Som sagt, där jag tänker inte på Anwar. Jag... Nej, här har du en situation med Anwar. Okay. Och sen är det här som du sparkar på... Ja. På vem? Adib. Jag råkar träffa Adib. Mm. Och här ser man en situation där... Det är Ilyas. Ja, Ilyas är över Adib. Ilyas är över Adib och sparkar. Men vad är ditt fokus då? Kommer du ihåg att du ser det då? Eller märker det på det? Antingen har jag redan sett det och vill ingripa. Eller så kommer det nu. För nu ser det... Där är du upptagen med... Ja, jag är fullt upp där med Anwar. Ja. Fast som sagt, jag vet inte Anwar någonting som du säger. Jag kommer inte svinga mot honom eller någonting. För jag vill, och det här jag vill gå in och hjälpa Adib. Fast jag tvekar för att jag kan inte se på min vänster sida. Mm. Och så om jag får ett slag mot mig... Och där fick jag ett slag där jag tänkte kommer hända. Mm. Och där är Ilyas uppe igen. Och där är du lite bakom. Jag är snett bakom Adib. Och redan när jag var uppe på trottoaren där så tänkte jag att vi får dra härifrån nu. Vad sa du? Att redan när jag var där, nu ser jag inte så vad jag pekar. Men redan när du var här. Ja, då innan kniven ens hade tagits upp. Alltså så fort jag sa att Adib hade fått bort den från sig. Så tänkte jag att vi ska dra. Sen just där i den stunden så ställer jag mig upp. Just och då så säger jag till han, ej Tommy Caps, bror Tommy Caps. Och det, var ligger din caps då? Den ligger där. Det är där någonstans. Ja, någonstans där bakom han. På, här? Ja, där någonstans bakom där, han. Kanske det måste jag någonting där. Okej, okay, då säger du bror Tommy Caps. Ja. Mm. Och då får jag bara fråga dig, ser du vad Adib gör om man tar kepsen eller vad? Nej, jag sätter mig i bilen i samband med det. Ja. Jag kan inte liksom se från den vinkeln från där jag stod kan jag inte se. Nej. Vad som finns vid bakhjulet. Okej. Okay. Och sen så nu missade vi se lite grann hur det såg ut precis när de gick. Så om vi backar bara pyttelite. Inte så långt kanske. Där ska ni sätta er bilen. Där går Ilyas. Yeah. Och som sagt, han har alltid ingenting. Han slutar må bra. Okej. Bortsett från att det slags. Titta på det en gång till. Där, när Ilyas går iväg, då hinner du sätta dig i bilen innan det händer något. Alltså, där ramlar en gång. Ja. Och innan det har han ramlat vid två tillfällen, om inte tre. Mm. Sen måste han springa från platsen.
Mm, och där är du i bilen. Yeah. Och där är du utom igen. Du ser att jag tar min keps. Ja. Och sen tittar du, då ser du att Ilias är uppe där. Ja. Yeah. Prime, han säger någonting och jag kollar ut igen. Där och då går han, alltså, som sagt, som jag sa i redan. Och vad säger han till dig där då? Nej, någonting väntar du ska se, liknande som han har sagt innan, typ så väntar du ska se din krigssugare eller något sånt. Väntar du ska se din krigssugare? Ja, något sånt. Mm. Okay. Och sen kör ni därifrån? Ja. Yeah. Mm. Det är inte så att det är jättestressigt, alltså så du säger, jag har ändå gått om tid på mig, alltså det är inte så att jag springer, jag hade kört som någon som precis är medveten om att han har begått ett så grovt brott. Nej. Nej, det har du ju inte. Nej. Utan du ska åka då. Ja. Yeah. Och så kör ni. Så. Du måste släppa den andra vid också. Jag kör hur långt som helst. På den vittnets? Nej, inte vittnets. Den andra när man ser från Ystadgatan. Ja, okej. Okay. Så. Jag tar ut sladden här igen. Okej. Okay. Då tror jag att det var alla mina frågor om själva händelsen. Och sen efteråt så har jag förstått det rätt att ni kör till evighet. Mm. Enighet. Enighet heter det. Ja. Det är helt rätt. Enighet. Och inte bestämd form heller. Nej, nej. Enighet. Mm. Ja. Och sen så, visst, vad var det ni... Kommer du ihåg var ni skildes åt? Vid enighet. Vid enighet. Ja, där, när anslutning till enighet så skildes åt. Ja, okej. Okay. Åker du åker taxi? Ja, efter ett tag så får jag tag på en taxi. Ja. Vet du varför du inte får tag på en taxi direkt? Ja, för att när det sker ett brott, alltså så lite grövre brott, så brukar taxiföraren inte köra till det området. Okej. Okay. Hur får du tag i? Hur försöker du komma i kontakt med taxi? Är det telefon eller app? Eller? Ja, antagligen appen. Antagligen i appen? Ja, antingen 97 eller Taxi Malmö. Okej, okay. Har du båda apparna? Ja. Mm, okej. Okay. Då så. Och sen nämnde du i ditt förhör på åklagarens frågor om det här med att Adib skulle, att hans uppgift om att han är uppe i lägenheten och skulle hämta knark och så vidare. Det stämmer inte. Men att allting var kvar också i lägenheten. Ja, grejerna var ju kvar. Ja. Det ser man ju uppe på bilderna från lägenheten. Ja. Jag tror inte de är visade i och för sig. Sen så sa jag i vart fall sakframställningsvis att du kontaktade både mig och Mikael Nilsson. Precis. Och vad var det som gjorde att du väntade några dagar med att, att lämna in det till polisen? För att jag ville inte sitta i arresten, så jag tänkte när de väl har gått igenom med filmen så kommer de säga att jag inte har någonting med själva med kniven att göra. Att det inte är jag som uttalar den våldet, att jag bara varit med ett slagsmål. Mm. Så det var därför jag väntade. Jag skulle lämna in mig den veckan som jag blev gripen, fast polisen har före. Mm. Okej, okay. Jag förstår. Och sen har vi nog redan haft uppe här flera gånger att du har medverkat under utredningen och berättat redan från början. Ja. All right. Då har jag inte fler frågor. Nej, inga fler frågor. Det var förslut. Då är det Chad som vi ska ha.